MMA i Sverige, här Malmö Muay Thai. Vi ska köra en grej nu med Malik Arash inför Superior Challenge i Malmö. Då kör vi, kom igen! Malmö Muay Thai. Erkänt tufft gym i Malmö här. Vi går in till lokalen. Här har vi det hela. Så det räcker. Har du mannen mitt och bakom disken här? Fantastiskt. Medan. Jag är Bobbys bästa vän. Det är jag som lär honom all bankan. Träningen går på som vanligt här. Malmö Muay Thai, Malik Arash. Då var det dags igen. Det var det dags igen. Superior Challenge, 6 oktober. Oktober. Hur känns det? Känns bra. Känns bra. Känns bra. Ja. Trött i kroppen. Kör måndag till fredag. Två pass om dagen. Precis. Det är nu man ska vara trött i kroppen. Det är nu man räknar dagarna. Bara precis. Kan inte matchdagen komma fram. För att man kommer till sin peak. Börjar komma till sin peak snart. Ja. Jag har tagit semester från jobbet faktiskt. För att kunna köra två pass om dagen. Det är fullt 100%. Vi backar bandet till Danmark. SAP. Vad hände den matchen? Berätta lite snabbt. Ja, han ville inte fightas. Han ville bara brottas och hålla ner. Nej, men det var, han vann sin match för poäng för att han fick ett par nedtagningar. Och, jag hade ingen riktigt gnista. Jag har ju tagit matchen med 2,5 veckors varsel. Åkte på en stafylokocker i knät så jag kunde knappt träna. Det var ingen riktigt gnista i den matchen. Men jag känner själv att jag var bättre än han. Jag skulle ha vunnit matchen om jag hade varit i bättre form. Mm. Så där blev det en lärdom för mig att jag ska träna hårdare. Jag är ju duktig på att vara aggressiv och det är med aggressiviteten jag vinner mina matcher och det jag ska. Men det är tufft att ta matcher på kort varsel, det vet man ju. Ja. Det är svårt att läsa. Och när man väl tackat, förlåt, när man väl tackat ja, då kan man inte gå och skylla på efteråt att jag tog det med kort varsel. Utan då får man bara, ja okej, med the best man win och han vann den dagen matchen. Men du förlorade på poäng? Jag förlorade på poäng. Ja. Gick full tid. Det är full bra tid, ändå. 3 ronder. Ja. Jag hade ju side choke och ett benlöst span, men vi bara så svettigt så han bara gled ifrån allt. Ja. Jag fick inte det jag ville ha. Sen ground and pound sista 20 sekunderna, det ger ingen poäng. Nej. Så han vann. Men jag hade kunnat ge mycket mer. Jag kände min stående var bättre än han. Han ville inte vara med mig på mattan där nere för min grappling. Men det var hans dag. Det var hans dag. Och i Superior Challenge här nu i Malmö här, då är det din kväll. Det är min kväll, hemmamatch. Yeah. Nu har du förberett dig väl, du har gott om tid på det. Inget att skylla på eller inget klaga. Inget att skylla på, alltid lite småskavanker sådär, men det är krig, det kommer vara. Det är många Malmö-killar som ska gå match, det ska bli riktigt fett att gå där. Hur många är ni från Malmö Muay Thai? Vi är 3 från Malmö Muay Thai. Det är Mattias och Martin också. Ja, yeah. Det ska bli kul att se dem också. Det ska bli väldigt kul. Mattias gör sin debut och Akta gör sin andra match. Han gör sin andra. Han gick en match innan och så gör han sin andra match. Alla vi kommer möta ganska duktiga killar. Ja. Så att det blir tuffa matcher. Men det är någonting att längta fram till och träna hårt för. Om vi filmar in där borta så hänger de på väggen. Motståndarna. 3 fulingar. 3 fulingar, ja. Det är, längst upp. Det är min motståndare. Och i mitten? I mitten är det Martin Akhtars motståndare. Och så längst ner är det Mattias Russelins motståndare. Ja. Det är bra att titta lite ibland på dem när man är trött och inspirerar sig så man kör den sista andetagen. Precis, precis. Jättebra. Och avsluta dagen med ett leende. Mm. Det är det viktigaste. Men den här gången har det gått bättre med arbete, familj och barn och allting. Ja, jag sparar mina semester från i somras till denna matchen. För jag visste att jag skulle gå denna matchen. Så nu har jag semester och då har jag mycket tid med familjen och med träningen morgon och kväll. Och så har jag hjälp från coacherna från Malmö Muay Thai också, så att det är perfekt. Mm. Jag tror det kommer bli riktigt bra matchen. Det kommer bli mycket bra. Mycket, mycket bra. Så jag ser fram emot din match här. Tack, Bobby. När jag såg det sist på K1, rundsparkar, lite bakåtsparkar, det var nice. Det vill vi se här igen. Det kommer bli på Superior. Jag har faktiskt bara gått, jag ska inte säga något, men jag har gått matcher där det har varit alltid action.
Jag backar inte, jag tycker om att gå fram hela tiden. Vinna eller förlora, det ska se roligt ut. Sista här nu till publiken på MMA i Sverige. Vad säger vi? Glöm inte att kolla på den matchen, för det kommer vara en av de bästa matcherna jag har sett. Mycket bra. Håll ögonen öppna. Tack, Bobby. Tack. Tack för din intervju. Bra, tack. Tack. Hej då.